Hej då på Aidas, det var som man över det här på min kanal. Skål där borta. Sicken idiot. Ni ser typ inte. Oh, sorry för kameran. Fucking noll. Han flexar med sin fake Gucci-keps. I alla fall, vi drar ner till studsmattan. Jag... Ah, ja. Jag. Fan, du slag. Kolla på mig. Åh, min näsa. Nice. Oh my god, de vill möta oss. Små ungarna och Kevino. Där är flexan. Flexar för alla. Flex on the haters. Och där är den på fel håll. Jag spelar Lindo Bugge. Spelar du in det där på YouTube? Ja, ja. Jag lägger ut det. Vad heter din YouTube-kanal? August. Med två, eller tre sätten. Tjena Kevin. Här är hans lillebrorsa, by the way. Och här är en ful tröja, alltså. Ful tröja. En sån där blåvit tröja, alltså. Jävlar. Jag och Viggo ska köra en challenge med de här. Vi ska stegra. Alltså under den här. Liksom. Man ska stegra hela vägen. Ja, stegra hela vägen. Sen så ska man köra zigzag mellan de här gungorna. Jag måste se om det är möjligt. Då ska han testa nu. Det är möjligt. Det är möjligt. Det är... Men du stegrade dock inte. Men detta kommer bli asvårt. Nej, du touchar sen så ett helt varv runt den här. Ja, zigzag där mellan. Ja. Och sen så här. Ja, vi får se hur det går helt enkelt. Jag kommer vinna. Man får 5 poäng om man klarar hela. Ja. Man får minus. Om man touchar. Vi kör 3 poäng. Mm. Touch. Jävlar så svårt. Okej, han touchar en gång. Minus 1. Mm. Bara för att vara lite klar på att jag ska vinna så kör jag lite vaka. Tjena. Tjena. Okej, ett helt varv. Ja. 2 poäng i alla fall. Ja. Ligga. Oh my god, den här då. Den här var assvår alltså. Man är så rädd att man ska slå i. Nej. Jag touchar. Nej, fan! Yes, han touchar en gång i slutet. Okej. Zigzag här. Hallå, det var till fel. Ja, jag struntar i det. Vadå? Nej, det var inget. Jag behöver inte åka emellan där, väl? Nej. Det gör jag ändå.
Eller jo, det behövde du. Jag tror du menar här. Ja, men du var så jävla kaxig. Parkera. Ett helt varv. Hur kändes det? Jag kommer lägga ut en video. Alltså jag kommer filma imorgon och så. Men vi ses imorgon. Peace out.